den var inget bra. Ja. Det började i Helsingborg. Året var 1991. Den 6 juli. Scenen var på plats. Musikerna var nervösa. Teknikerna hade arbetat hela natten. Det var en strålande dag. Solen stod som spön i backen. Vad man inte visste då var att samtliga var nervösa och bet sina naglar ända in till köttet. Vad ingen heller visste i det ögonblicket var att Thomas Ledin, Lena Philipsson och Niklas Strömstedt hade startat det här mycket, mycket tidigare. Kolla, vad är min skruv? Till Sickla hade vi förlagt produktionsrepetitionerna. Det innebär att man där ska gå igenom att ljud och ljus, dekor och sceniska lösningar, musikaliska övergångar, att allting fungerar. Man bygger helt enkelt upp den produktion som man sen ska ha med sig ut på turné. Vi har ljusteknikerna, vi har ljudteknikerna, vi har de som sysslar med all instrumentering på scenen. Vi har dekor, de som sköter följespottarna. Alla som sagt var med på turnén där nere, till och med chaufförerna, eftersom det är de som ska se hur själva lastningen och lossningen ska gå till. Jag jobbar ju med ett råmaterial som en artist skapar, som är outputen. Utan den så går det inte att göra någonting överhuvudtaget. Men med den outputen som artisten ger kan jag förstöra eller förbättra. Och när jag känner att jag förbättrar resultatet eller åtminstone ser till att det kommer fram det som artisten vill få fram, då är jag väldigt nöjd och glad människa. Hur kort vill du ha det? Ska vi klara oss en månad? Ja, ska klara oss en månad. Ska inte vi testa det kläder igår? Det var ett jäkla liv om vad folk ska på sig. Hela bandet? Ja. Alla är kärlingar, alla är fega. Vad vill de ha då? Ja, de vill helst inte synas. Gud. Nej, det blir bra. Det är ingen fara. Jag tror utseende är viktigt för det kopplas ju till musiken. Men det handlar inte om att se bra eller dålig ut, utan det handlar om att det ska stämma med vad man hör. Ja, man ska vara lite vindpinad och sliten. Ja, precis. Ja. Det är fördelen med att vara kille. Ja, okay. Det funkar inte lika bra på tjejer. Nej, det gör ju inte det. Killar får bli fårade. En sliten fårade. Tjej ser sliten ut. Ja, precis. Killar får bli fårade och damer. Ja, det är väl räddningen. Jäkla orättvisa. Jag tror man alltid återkommer till det här att det gäller att trivas med sig själv om man ska upp på en scen och kommunicera med många människor. Då måste man trivas med sig själv. Det är viktigast. Tusen tack. Tack ska du ha själv. Varsågod, fröken. Passar det nu? Mm. Ja. Nu känns det skönt. Är alla med? Lena är en medveten flicka. Hon vet vad hon vill. Hon vet att hon är begåvad. Ganska svår att komma in på. Tyst. Hon är blyg. Ibland kan man uppfatta det som att hon kanske
vill vara lite svår, men det är mer att hon är blyg. Oerhört professionell i sitt artisteri, tycker jag. Hon har ju begåvningen, hon har talangen. Men hon är definitivt på väg. Torgny följer ju med mig överallt och även på sådana här grejer. När han är med under repetitionerna så är det för att han som lyssnare utifrån kan höra vad som är rätt och fel. Framförallt om musiken, hur musikerna spelar. Han är ju mycket bättre på sådana saker än vad jag är. Jag hör inte riktigt det när jag själv står och sjunger och sådär. Det är en trygghet för mig att vara med honom, men vi jobbar alltid ihop så att... Ja, vi diskuterar det vi gör, om det är bra där och hur man ska göra där och låtordning. Det är en vansinnesrörelse över alla som kan. Du kan. Ja då. Du kan göra lite och det kan du också. Jag vill gärna diskutera det med någon annan. Jag vill inte känna att jag bestämmer sådana saker helt själv. Jag vill inte ha det ansvaret. Det är roligt att planera med någon. Så att det är hans roll. Sista generalrepet, dress rehearsal, med en oerhört kritisk publik, har jag för mig. Det var ju strålande igår, det sa jag också, tacka än en gång. Det är ju kanon. Det är lugnt och fint inför lördagen, tycker jag, rent artistiskt. Låt festdelen börja. Så behövde inte vi musikrepa så mycket. Vi skulle byta ut ett par låtar. Så att vi repeterade väl en vecka musikrep. Ensam och vilsen i främmande land. Sen produktionsrepeterade vi då. Så här. För att få ihop alla bitar. Få ihop övergångar och byten av instrument. Och byten av positioner och så. Och det höll vi på med i... drygt 2 veckor, vilket är ganska lång tid. Bra! Snyggt sjunget, måste jag säga. Vilket tänker på dragspel. Det är det du skulle fråga. Niklas är en mycket social människa. Lyhörd för stämningar. Och... Han är omtänksam. Han är rolig, tycker jag. Han är snäll. Kanske lite för snäll ibland i så fall. Jag har hetsat honom hela sommaren. Att han måste vara lite... aggressivare ibland, lite elakare. Bredda sitt uttryck. Jag kan inte komma på någonting, inte ens någon last. Han snusar, hopp. Det är vad jag skulle vilja kalla en bra man. Du är ju kvinna och när man är musikartist som du så är man ju många gånger nästan alltid hänvisad till att jobba med män. Mm.
Hur känns det? Ja, det är ju... Man är ju, jag är ju van vid det. Det har ju alltid varit så. Mm. Så det, jag tänker inte på det egentligen. Det, jag vet inte varför det har blivit så, men det finns säkert duktiga tjejer. Det blir väldigt mycket jobb och planering runt en turné. Man försöker ju att stämma in tidningarna, massmedia och sådär, så att det stämmer överens med tiden man ska ut och turnera på, så att det får lite PR runt saker och ting. Och då får man ju ja, bli en del fotosessions och sådär, intervjuer, svar på frågor och det har jag väl ingenting emot. Jag tycker jag ser det så pass mycket som en del av mitt jobb att det hör till. Hennes privata stylist skulle jag kalla det för. Jag jobbar bara för henne, tycker jag är bäst. Hon är bäst, tycker jag. Fantastiska kreationer i olika färger. Som passar Lena faktiskt jättebra. Det är faktiskt bara shorts, det är ingen hatt. Och lite mer elegant i marschär som jag har här. Det är en trasa. Och så har vi smyckena. Smyckena här som hon ska på sig idag. Lite så här dalinspirerade. Lite blå kulor. Ganska tuff att ha. Med plastik. Och bra. Ska det vara för äkta? Vad onödigt. Det är alltid en stor risk med att figurera för mycket i olika medier. För mycket i press, tidningar och tv-program och annat. För att det är klart att tittarna och fansen och allting, de kan få... Kan tröttna på artisten Lena så här. Och det faller... på min lott att se till så det inte blir för mycket. Men det är svårt ibland för att alla vill ha henne medan hon är populär. Premiärtåget var väldigt, väldigt långt. Det var ju våra tre vagnar plus en miljon vagnar till, känns det som, när man skulle gå från första vagnen till sista vagnen där det spelades musik på. Ja, då måste ni lova att gå och titta på Stefan. Två sekunder. Jag har egentligen ingenting att säga, men kolla när vi... ja, du stod det känns och... bara liksom helt underbart. Kul. Ja, det är helt fantastiskt. Ja, roligt. Ska du fråga din dröm? Ja. Ja, ja. Oh, yeah. De pratar om hela resan. Ja. Och det var fyllt av skivbolagsmänniskor, journalister, skivhandlare, SJ-personal, kompisar, popband som spelade ombord. Vi som skulle ha premiär dagen efter. Det var en salig blandning av människor. Thomas är väldigt professionell. Han tänker ofta flera gånger innan han gör någonting. Det är ofta väldigt genomtänkt. Det märks att han är van vid att bestämma och organisera. Ja, han höll liksom i rodret och han var bra på det. Överväger besluten noga, kan vara en nackdel ibland. Det kan vara lite för lite spontanitet kanske. Vad ska jag säga? Pappa typ låter så dumt, va? Men han är mer beskyddande av sig. En bra lyssnare. Han är lätt att komma överens med, tycker jag.
efter den här sommaren. Rocktågspartiet, det dök upp som en idé för premiären egentligen. Vi ville aktivera hela Skåne kvällen innan att det är något på gång i Helsingborg. Ja, de spelade våra videos och de spelade våra skivor och lottade ut skivor och konsertbiljetter. Och ibland då, om publiken hade riktig otur, så kunde även vi vara där och kanske till och med sjunga en stund. Aldrig spela någon sjung. 5 timmar senare skulle vara en braksuccé. Vem kan undgå att se andra världen är just den
mysterier. Runder utan finns det en.